till Lerum istället, för jag fastnade för en sak. Alltså? Lerum, där har man bott. Har du? Ja, inte så länge, men ett par månader. Ja, vad trevligt. Jajamän. Då kommer du känna extra härligt då att dra dit. Jag fastnade nämligen i Lerums tidning när jag skannade flödet i morse och noterade här högst upp. Över 100 barn erkände snatteri för butikschefen. Vi bläddrar då till sidan 2 och läser om handlarens list bröt stöldtrend. Ungdomar vallfärdade hit. Nämen, vad är det här? Ja, men det här man har vetat om den här butiksägaren då, ska vi säga, Fredrik Lindqvist. Ja. Man har vetat om att det har snattats från butiken, men inte vilken omfattning det är. Det förstod man först när man då fångade en snattare på bar gärning för ett tag sedan. Uh-huh. Och då fick lite mer förstod vidden av att hur många som faktiskt gör det här. Och då bestämde sig Fredrik då att han skulle skicka ett budskap till den här personen som personen då skulle sprida till sina vänner. Uh-huh. Och det här budskapet var: antingen kommer till butiken och betala för vad man har stulit, ja, eller så blir det rättsliga konsekvenser. Och det här fick en oerhörd effekt. För de närmsta dagarna så kom det mellan, om jag förstår rätt, 100 och 200 ungdomar till butiken. Vissa tillsammans med sina föräldrar, ja, och skulle betala tillbaka för vad de hade stulit för. Det hade snackats nästan om att det var någon sorts tävling mellan ungdomar eftersom det är så många som har snattat. Ja. Och många då som insåg att uppenbarligen att det här är inte rätt. Nej. Fredrik Lindqvist finns nu med oss framför bullarna där. Då blir man lite sugen på det också. Men det gäller att betala för dem såklart. Du Fredrik, berätta lite om det här. Det är en rätt så otrolig historia nästan. Att det är så många som kom tillbaka och betalade. Berätta vad du tänkte när kön började ringla sig. Nej, men det var en väldigt bra summering på vad det var som hände här. Och det var ju, alltså det var ju helt sjukt. Vi hade ju hoppats på att det skulle komma in kanske 5-10 pers som max. Men istället så bara, ja, det kom personer hela tiden in och skulle göra rätt för sig och berätta vad de hade gjort och sådär. Så att det var helt otroligt kul att få det svaret ifrån dem. Det hade vi aldrig kunnat räkna med. Det var en stund så var det inne nästan 50 personer samtidigt inne i butiken och ville göra rätt för sig. Så det var helt otroligt. Men du måste ju ha haft en tanke med det här. För jag tänker så här, det kanske inte var, jag vet inte vad de har snattat i för sig, men det kanske inte var pengarna i sig. Så det kanske var precis det här du ville uppnå. Mm. Ja, men det här är ju allas dröm att något sånt här skulle kunna ske. Och då var det så att vi vill ju nå ut med att alltså när man snattar i en butik så påverkar det väldigt många personer. Åker man dit så påverkar det såklart en själv och ens familj. Men det är ju faktiskt att ta pengar ifrån någon annan när man snattar i en mataffär. Det är ju inte bara en vara som försvinner ifrån en hylla, utan det får ju mycket större konsekvenser. Det kanske gör att vi inte har råd att betala hyra eller betala ut löner och sånt där. Så att vi såg det som ett jättebra tillfälle att kunna prata med de här unga personerna och förklara hur viktigt detta är och att det har stora konsekvenser för på alla olika sätt om man tar saker. Och det var det som alla tog till sig och det verkligen spred sig. Så att det var helt otroligt kul. Det är ett väldigt häftigt sätt att göra det på och faktiskt att ni uppnådde det här också. Har du fått några reaktioner från polisen? Nej, det har inte fått så mycket. Men vi har fått väldigt mycket kommentarer från föräldrar och från andra som har hört talas om detta. Och det är såklart jättekul. Och vi blir jättestolta av alla ungdomar som verkligen tog sig i kragen och kom hit och gjorde rätt för sig. Så att, det är superroligt. Men jag fattar inte riktigt, för att 100-200 unga människor som snabbt... Det måste ju ha varit någon, som Axel var inne på, någon slags utmaning eller tävling eller någonting. Ja, i alla de samtalen som vi hade så kunde vi inte komma fram till att det var någonting sånt som låg bakom det. Men när vi pratar med olika personer och sådär så verkar det som att det är olika saker som sprids i olika sociala medier. Man, nästan som att man tävlar lite med varandra om att våga göra saker. Då. Mm. Och som tur var så kunde vi avstyra det här på ett väldigt, väldigt bra sätt. Så att, ja. Ja, häftig utveckling får jag verkligen säga. Stort tack Fredrik för att vara med och berättade om det här i Efter 5. Tack så mycket. Ha det gott. Ja, Lerum. Ja, det får man säga. Lerum levererar. Lerum levererar.
Och din gamla hemstad också. Hemstad var kanske att ta i, men du har bott ändå. Ja.